säger lite bättre ut. Nej, men lockar mig. Nej, men. Ska jag så? Ja, så är det. Det kostar pengar allt det här. Inte billigt. Och det är en kväll så. Våra fina kvaltjejer från Perfect Fit. Men du får nöja sig. Ja, det är med på krogen. 10 000 mer. Vad är champagne? Det är en champagne. Ska man ut och ny vin ska man. Det är dyrt det här. Har du råd till det här? Här kommer den. Det här går aldrig ihop. Det kan man inte klara. Nej. Jag får se om jag måste ha annat, tänker jag. Så är det den skavlig där. Det är lika så dyrt än. Jag får påsketur kanske. Påsketur, ja. Det är här för fint. Den tar vi. Påsketur. Det är dyrt då kanske. Nej. Ja, vad har ni väska på? Brännvin, whisky. Whisky i väskan. Det här var min första mix. Jeansen kommer från West Clothes. Pälsvästen från Lindex. Blusen från Kappan. Väskan är en Stine Goya designad för Adax som finns hos väskaffären. Pumps från Skocenter. Solglasögonen från Specsavers. Och jag tycker absolut att ni ska spana in väskan lite extra. Det är dyr väska.